Hvem stoppskjøttet ikke mannen, Clement Olsen, og stoppskjøttet ikke kvinnen, Ranva Andreasen. Vi vil gjøre det med større hånd. Det er bakker for oss som spesierer stoppskjøttet med, og Arne Olsen som er på hånda. Ranva er ikke stier her, men jeg synes ikke Malena Josefsen er her, så hun kan takke av i møte. Den måtte vi så finne sin skrek på, nu får Malena som skrek på en tjern rannå. Så det er sådär som regnar er og kan vi ha tatt sjående, det så er det ganske vannbrotten som bra vis, men det vi får ikke ordentlig gjort noe vittig i denne ordet. Men det er to erste toppskjøtt som er mannen, Anna og Arjen. Hvordan er kjenslene sånn at vi skrek på et litt på henne nå? Det er godt. Det er godt følelse av toppskjøttet. Det er en særlig at man har aldri vært. Det er godt følelse. Jag ska till för jag vet att han som räkar Mali oftast genom kamerabärar. Ja, det är först och främst Grau Bilar som du har spelat med upp chansen. Ja, nu finns ju mest Mali, men jag har ganska rätt mest chanser. Så det är finns ganska. Så har man inte ganska att spela till grannan hans när det blir lite, hur sen? Ja, det har vi inte. Och du tog två år här, ja. Ofta ser man aldrig gått gang 3. Alltså då att Jerry Lewis först vi att in och alla barn är och kanske varje spelare som nästa år och för den tredje skräck vill det gå sig. Ja, det är nu inte ta första man också runt där i Cavendish då. Det är just the average som till men. Jag tror går på oss så att och står ju nästa år så är det. Ja, och det är också en tunn så så finns ju skräck vem så här Rambo men två plattor upp till en av de som lägger ut när man alltså vad för nu då så får jag ju ganska så. Ja, det main personal. Och också städer, men hon blir klarat att köra också. Jag tror att det är samtidigt som Clemens säger att det är vildagarna som han nekar sig för att vara toppskytten. Allt ska säga. Nej. Jag vet inte, Ramba är en god spelare och hon är god för linje. Och ja, hon var ju kramastent och det ser jag samma som han med. Hon är rösen brettnäck, så... Men det är ju, hon är god för linje. Du sa till Clemens här, vad synes Kekman nummer 2? Ramba alltid här, vad finns ju näkare trång? Vad ska du snäcka för? Nej, jag vet inte. Jag vill säga att hon är bra som några skärliga övner till att räcka målet kanske inte minst i avgörande löten. Några målet som är värd är ganska akkurat att jag ska till det som är part. Det är innan i slöden. Ja, hon är en otrolig målkyrka och ja, ja. Tappar in ur ötlovinklån så ja, hon är otrolig. Ja, lycka mycket vidare. Ötlovinklån finns ju stoppjocken här vid ett par av skåner till toppkyrkan i mån och toppkyrkan i kvinnan. Vi gör vad Ramadriasen klämde oss en startklapp.